Hej allihopa och välkommen till en ny NAKD-haul. Den här videon är då i samarbete med NAKD. Och såklart så har jag en rabattkod till er som är Karlsson. Som ger en 10% rabatt på allt i en hel vecka. Och ifall ni blir intresserade av några plaggen så finns alla plagg länkade i beskrivningen. Så att ni lätt hittar. Men yes, jag är sjukt taggad för att det finns så mycket fint här. Yes. Okej, vi kör först på det här. Alltså de här hoppas jag verkligen passar bra. Så det är då helt enkelt ett par vita kostymbyxor. Och liksom, hur snyggt är inte det? Ja, det är uppsydda så att jag har en kant. Men hoppeligen kan man sprätta upp det. För jag gillar att ha det, att det går helt ner. Och de här är naturvita. De är som inte vitvita. Om ni ser, man ser typ lite skillnaden. Den här toppen är mer så här blåvit. Och den här är mer gulvit. Och den är Hanna Schönbergs kollektion. Och förresten, jag har minsta storleken i alla plaggen. Jag berättar ifall det nu inte skulle vara så. Och jag är 160 ungefär centimeter. Men jag har väldigt korta ben i jämförelse med övre kroppen. Så den här har jag liksom storlek 32 som är de minsta. Nej men alltså, snälla hörni. Det här var typ bästa någonsin. Alltså, jag trodde att det skulle vara ganska så här low-waisted. För det såg typ lite ut som det. Men alltså, det händan passar verkligen perfekt. Alltså, oh my god. Och på så sätt så var det ändå bra att det var upp. För att annars skulle jag blivit alldeles för långa för mig. Men annars så skulle jag nog ha sytt in det och så. Sjukt nöjd nu. Jag trodde verkligen inte att det händan skulle passa ändå som så det är jättebra på mig. Okej, så där, nu går vi över till nästa. Jag tänker att det passar väldigt bra med den här. Yes. Så det är då helt enkelt en gul sån här topp som man knyter där i mitten. Ja, alltså den här är ju verkligen jättesomrig. Den fanns i blå också så jag var liksom, jag vet inte om jag skulle ta gul eller blå. Men det blev gul och jag tror den kommer passa riktigt bra med de här kostymbyxorna. Okej, så här ser toppen ut. Alltså, den var över mina förväntningar. Alltså först lite som sådär, den är väldigt öppen och sådär. Men samtidigt så, när man knyter, så det får jag ju ihop med man knyter. Men vad heter det? Alltså det känns som att det hålls ändå väldigt bra. Nej men alltså, verkligen jättefint. Och den passar som jättebra med de här byxorna och shit. Alltså man ser verkligen brun ut i den här toppen med de här byxorna. Okej, next. Oh, jag kan testa det här. Yes. Okej, så då har jag ett par sån här brillor. Alltså, sjukt coola. Jag ska se nu. Alltså, jag vet inte om jag passar. No, I don't know. Maybe, maybe not. Okej, next. Då har vi en bikinitopp som ser ut så här. Shit, den här kommer vara liten. Men jag tänkte att den här skulle ha varit bra som sån här solningstopp. När jag solar så behöver man inte ha de här banden. Så blir det som bara en bandå typ. Men att den går in som så där i mitten så att det inte blir en så jätteful bränna. Okej, den förra var för liten. Alltså jag kunde inte ens testa den för att alltså, det gick inte ens över mina armar. Så det var ganska fail. Men här har jag en annan topp. Den ser ut så här. Alltså den är på samma sätt att man knyter då här i mitten. Och alltså den var väldigt, väldigt söt. Och sen så ser den ut så här i ryggen. Men ja, alltså jag hade sett någon sån här på typ Instagram för något år sedan. Men då var det, alltså det här är ju att man knyter det själv. Men då var det att någon hade andra vägen att i ryggen såg det ut så här. Så jag ska testa och se om det också funkar och gör. Men alltså den var ju väldigt, väldigt nice. Och I also look brown in this. So that's very nice. Nej men alltså jag tycker det är så snyggt med liksom hel vit outfit. Och den här är ju verkligen en jättefin sommartopp. Och så kan man typ bara lägga en kavaj eller någonting på. Det är typ en beige linneskjorta. Det ska vara jättesnyggt. Okej, den funkar nog att ha den här vägen också, men det kanske blev lite konstigt att se ut i ryggen. Det blev inte så bra som jag tänkt. Men nu tar vi nästa. Ja, vi kör den här. Så då har jag helt enkelt
klickat hem en kjol. Yes, så den är en sån här beige, jättefin färg med sån här prickar. Men yes, vi testar den på direkt. Nej men alltså shit hörni, den här var verkligen jättefin. Och den satt jättebra. Det är en sån här knapp då. Den hålls som spänt av det. Så den här hjälper bara lite till att spänna. Jag älskar verkligen färgen. Och ja, nej men alltså beige, hur nice. Den här ska jag dock ha typ biker shorts på nu. För att alltså det är så lätt att det bara kan få upp så där. Och så är jag alltid ute. Så det känns mycket mer bekvämare att ha biker shorts. Då har jag beställt hem en vit bikinitopp. För att jag har ingen vit bikinitopp och man ser ju brun ut i det. Så jag var som sådär, yes I need this. Så det är en sån här triangel bikini då. Hoppas, alltså den såg lite ut och har lite så här tjockare material på hemsidan, men det kan vara jag. Vi får nu se hur den här passar. Yes, alltså jag skulle ha definitivt behövt haft den i en större storlek liksom. Ni ser här, det står liksom ut, alltså Men sen om jag tar liksom in det så kommer det ändå, eller kommer det liksom ut på andra sidan. Men annars väldigt snygg bikini. Jag har en sån här i grön. Och det är nog den jag använder för tillfället. Om vi får simma och sådär. Jag är nog nöjd, det är bara mitt fel att jag inte tog den i en lite större storlek. Okej, sen. Då har vi helt enkelt en kjol. Som är så här lite längre med slit. Alltså den här ser ut att vara exakt samma slags grej som den svarta jag har. Så det här kan nog passa ganska bra tror jag. Den är som så här grön. Okej, så här ser då kjolen ut. Den här är nog exakt samma modell som min svarta sidenkjol. Bara att jag har klippt upp den och sytt upp den. Eller sytt upp den blir det ju då. Men ja, så den sitter lite för löst i midjan för mig. Men den är väldigt snygg. Men jag tror inte att den här kommer jag sy upp. Eller, ja. Jag tror jag lämnar den här i den här längden. Eller I don't know. Eller kanske jag syr upp. Vi får se. Vi kör till nästa. Och då klickar jag hem en klänning. Som är så här. Den ser ju väldigt liten ut. Men som ni säkert fattar så kommer den ju töjas ut. Den här tror jag kommer vara väldigt fin. Alltså det är som, ni ser det här mönstret. Det är som blommigt. Så den här är väldigt somrig. Och sen har den volanger då längst ner. Okej, så här ser då klänningen ut. Alltså på ett sätt så är den typ för liten för att alltså det var så svårt att komma in i den. Men alltså nu har jag ju den på mig och då är den helt okej. Men alltså det var som jag måste dra ner den men då känns det som alldeles för liten men sen för stor. Alltså jag vet inte riktigt. Men yes, så här ser den då helt enkelt ut och ja. Den sitter ju tight nu då. Så att det är ju på så sätt bra att allt sitter. Som det ska väldigt, väldigt tight. Men ja, jag vet inte om det är för tight. Vi får se om jag behåller den. Alltså annars var den ju jättesöt och så. Ja, vi kan köpa det här. Jag har då ett par skor. Och då har vi ett till par sådana. Jag hade i min förra video ett par sån här liknande sandaler. Men alltså minsta storleken var för stor för mig. Så att det gick ju inte. Så jag testade mig på ett par till. I hopp om att de ska passa bättre. Alltså annars så har ju NHKDs skor passat på mig. Så let's see. De här är liksom med sån här resårband. Så jag tänkte att man kan ju spänna som där uppe ifall det behövs då. Vilket är bra. Sen har den ännu tjockare sula. Men vi ska se nu. Alltså I don't know. Alltså de här är definitivt bättre än de förra. Då jag kan spänna i. Ja. Alltså om jag kommer att använda något så är det ju de här. Men alltså ni ser ju det här. Det här ser ju inte rimligt ut heller. Att jag ska ha tårar sådär långt ifrån. Men det passar ju mycket bättre då. Ja. Men alltså shit vad den här klänningen blir liksom konstig. Men alltså sådana här är ju så snygga. Och väldigt trendiga för tillfället. Alltså jag skulle verkligen vilja ha ett par sådana. Men om de är för stora i minsta storleken. Då är det lite svårt. Next. Så tar vi den här. Så det här är då helt enkelt en klänning från Moa Mattssons kollektion. Så den är väldigt
väldigt fin. Så här ser liksom framsidan ut. Väldigt, väldigt fin. Hoppas att den passar som snyggt. Alltså jag får verkligen kämpa mig i den. Oh my god. Men vad fan? Alltså nu när jag ser så här så den ska ju vara väldigt snygg. Så här utan banden också. Speciellt nu när den sitter så sjuttons tight på mig. Det passar bra med de här skorna också. Yes, så här ser den då helt enkelt ut på. Alltså nu när jag ändå fått på mig den. Alltså den är ju sjukt snygg. Alltså not gonna lie. Alltså wow. Och tänk den här på midsommar. Nej men shit. Den skulle verkligen vara jättefin då. Okej, alltså jag är inte en sån som brukar få panic attacks och sånt. Klaustrofobi eller sånt. Men alltså att komma ut ur den där klänningen. Alltså shit. I got alltså scared. Men alltså hörni, se på det här. Alltså. Oh my god. Look at me. Den här, alltså ni ser hur lång den är. Också, I'm going to like trip almost. Frågan är ju typ egentligen var man nu någonsin skulle ha på sig något sån här. Men alltså, den var för snygg att inte klicka hem. Ja, men alltså wow. Wow, wow, wow. Den här hade jag tänkt att jag skulle typ ta med till Helsingfors. Men får se om jag kan gå i den. Eller jag menar, den är väldigt lång. Så, very nice, very nice. Men till sist har vi en beige sån här topp. Ja, den är helt basic ni ser. Bara att den har de här snörena som går så här. Så ja, det är, alltså, den är helt basic. Men ja, den har sån här smalare band. Och det speciella egentligen är ju den här korsade ryggen. Men yes, det här var helt enkelt alla plaggen. Så jag hoppas att ni har gillat den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video.